Tjena Vape-Sverige, Kalle här. Idag är det fest. Idag ska vi titta på en ny Typhoon. Och det är inte vilken Typhoon som helst, utan det är Typhoon GT1 från Smoker Store i Tyskland. En mycket intressant RTA på många sätt. Det har varit ett nöje att testa den. Den kommer inte släppas innan den 29 i denna månaden. 29 september alltså. Men vi har fått lov att visa upp den redan nu. Så då gör vi det. Och vi går väl direkt ner på bordet och kollar på den. Så häng med. Typhoon GT1 är alltså en RTA från Smoker Store i Tyskland. Den är byggd i Stainless 304. Tanken är i PSU och insulatorer i PEEK. Det finns två versioner, en 2 ml TPD och en 4 ml version. Den är 23 mm bred vid basen. De här små knurlingbanden längst ner på basen, de bygger ut en aning, så den är ungefär 23,4 som bredast. Höjden är 41 mm utan 510 drip tip. Drip-tippen mäter 15 mm i höjd och har en ID på 4 mm. Den har ingen airflow control ring. Den reglerar luften med inserts, sån här reducer inserts, och det har den. Den som följer med som standard är på 1,2 mm, men det finns en uppsjö att köpa till som option upp till från 0,8 och upp till 1,8 mm. Den har ingen use flow och det är inte en toppfill. Den är inte heller så speciellt dyr. För att vara en Typhoon så är den här väldigt billig. Den kostar 99 euro och finns att köpa bland annat hos Smoker Stores egen shop. Ja, först hade jag tänkt att visa er lite grann GT-familjens utveckling. Här har vi då GT1 som släpptes, jag för mig det var 2013. Det var en väldigt enkel konstruktion. Ingen juice flow control, ingen airflow control. Det fanns inserts att få tag till den här för mig, och det var en bottom fill. Den gav en otroligt bra vape, fortfarande en väldigt bra tank. Sen 2015 har jag för mig så kom GT2. Där introducerar man både en primitiv variant av en juice flow som satt inne i tanken, så att du kunde alltså reglera när du fyllde på den. Och det var då bottom fill på den här också. Och de introducerar även en airflow control ring. Och dessutom fanns det inserts att få tag i den. Eller till den. Sen kom GT3. Ja, inte riktigt klart för mig om det var 15 eller 16 den kom. Och det var då en juice flow control som du reglerade genom att skruva på drip-tippen. Och du hade även airflow control och inserts till den. Sen kom då den här bästen. Det är då GT4. Den är då mer tänkt för Big Cloud-folket. Den går att strypa ner till MTL. Men den är väl inte optimal för MTL-världen. Och sen idag då så har vi GT1. Så hoppet tillbaka från denna till den här är inte speciellt långt i sin konstruktion. Byggdäcket är mycket enklare på den här som vi kommer att se. Men i övrigt, det är lite grann tillbaka till rötterna. Ja, här har vi då lådan som Typhoon GT1 kommer i. Det är en vanlig Typhoon-tub och du har Typhoons logga på undersidan och du har Smoker Stores logga på andra sidan.
I lådan ligger då en Typhoon GT1. Det ligger med en manual och Smoker Stores har alltid gjort väldigt bra manualer. Du har mängder av tips på hur du gör allt i den här. Förslag på wickning och byggen och så vidare. Väldigt bra. Den här finns också laddad ner från deras hemsida som en pdf. Och det är lite lättare att läsa så. Det ligger också med en liten påse med extra grejer. Det är O-ringar, en extra coil och 2 stycken sådana här häxnycklar som vi ska titta på vad de används till. Och sen ligger det en sån här extra byggpostskruv. Och sen, det är svårt att se den för den är så himla liten. Det ligger med en sån häxskruv till här i förpackningen. Och den ska vi också titta på vad den används till. Så det var allt i förpackningen. Ja, om vi då ska börja titta lite närmare på Typhoon GT1. Så vi börjar väl från toppen. Här har vi en standard 510 drip tip. Som då är rätt behaglig tycker jag. Det är nog samma som satt på GTR:en tror jag. 15 mm höjd på den och 4 mm i det. Ganska behaglig. Ställer vi den åt sidan. Så har vi själva tankdelen. Som då skruvar av så. Och här är det då gängat i själva plasten. Så det gäller att vara försiktig när man skruvar på den här igen. Så man börjar alltså med att backa tills man hör ett litet klick. Och sen kan man dra åt den. Virar du de här gängerna kors så förstör du dem. Så på toppen har du då en topcap. Och den sitter också gängad i PSU så den ska man också vara försiktig med. Och toppkappen och skorsten/klocka är då i ett stycke. Väldigt fin klocka. Där har du en O-ring som sitter på insidan där som sluter tätt mot byggdäcket. Du har också en O-ring här uppe som man bör smörja för att det ska bli lättare att få isär den. Den här kan nypa mot tanken. Den skruvar också på toppen i PSU. Så där ska man också vara försiktig när man skruvar på den. Den här behöver man nog inte ha om man inte vill. Men ja. Så även där då backa tills du hör klicket. Så, det var klick. Och så är det bara att skruva åt. Skruva inte åt för hårt för då är den svår att få isär. Så där, då lägger vi väl dem åt sidan och kan titta på själva byggdäcket. Och här har du då ett 2-postsystem med 2 stycken mot varandra. Lagom, ska vi säga, förskjutna i sidled så du får plats med din coil. Och det är 2 stycken häxskruvar. Tack och lov för det, säger jag. Det slits inte lika mycket som stjärnskruv eller plattskruvar, så att det tycker jag är bra. Man får bra tag. Här har ni 2 stycken juicebrunnar där man lägger bomullen. Och då kommer vickningen in via de här 2 hålen på varje sida då in och möter bomullen. Under här så sitter själva utblåset och det är en liten upphöjd reducer som sitter där, och den går alltså att ta ut med en liten mejsel av något slag, så är det bara att dra ut den. Den sitter fast med O-ring. Jag har fått med ett gäng sådana här reducers, och det finns alltså reducers från 0,8 och ända upp till 1,8. Så det är absolut inga problem att hitta sin variant där. Så sätter vi tillbaka den igen. Så sitter den där.
Sen på sidan här så har du lite knurling. Och här har du då de 2 insläppen för luft som då kommer in och ut genom utblåset. Och där finns det då med, jag berättade i den här påsen med extra grejer, så fanns det med en liten häxnyckel och en liten grub screw. Och den är alltså till för om du vill täppa till det minsta av de här 2 hålen, så kan du göra det om du vill. Fråga mig inte riktigt varför, för då är ändå reducers på andra sidan som begränsar luftflödet upp mot coilen, så vad den gör för riktig nytta, det begriper inte jag, men det är det den är till för i alla fall. Ja, det kan vi skruva av sen. På undersidan så har du en 510 som är i stainless den också, i samma 304, och även den har då häxnyckel i sig. Skruvar du av den, den är alltså inte justerbar, för släpper du på den så släpper du också på byggdäcket, den positiva blocket i byggdäcket. På undersidan har du även ditt serienummer, C-märkning och Made in Germany. Så, men det var väl allting om det här byggdäcket egentligen. Så vi kanske ska sätta en coil. Ja, då har jag satt i en liten coil här. En vanlig enkel rundtrådscoil, 6 varv, 28G stainless steel. Och det är inga märkvärdigheter, den är väldigt enkel att sätta dit. Men här ska man vara lite försiktig så att inte någonting petar ut här, för att det är lite eller lite utrymme här mellan så här, den positiva blocket och omringande negativa blocket så att säga. Så är det så att du kör en microcoil, så se till att du får ändan hela vägen runt, så du får klipppunkten här borta någonstans. Så annars är det liksom inga konstigheter. Den sitter på schysst höjd och så. Ja, nej, men då kan vi sätta bomull. Och då har vi satt i lite bomull. Jag har ingen märkvärdigheter egentligen. Det är bara att klippa den. Jag brukar klippa precis ut med, ska vi säga, attyns bredd. Så där. Och sen så är det bara att ta och fluffa bomullen lite grann. Här är juicebrunnen så pass stor att du behöver egentligen inte göra det av med någon bomull. Alltså kamma ut, glesa ut den, utan det är bara att lyfta i vekarna stående rakt ner. Det är viktigt att man fyller hela brunnen, men att det inte ska vara speciellt packat. Och att man ser till att bomullen ligger an mot båda de här hålen. Annars är det easy peasy. Enkelt gjort. Om man inte hade en kamera att titta igenom så hade det varit mycket enklare, men ändå. Då gör jag mitt vanliga, att jag sticker lite hål i bomullen och skapar lite kanaler. Så där någonting kan det se ut. Nu är vi färdiga. Och då kan vi ta och prima den med lite juice. Och jag tänkte jag skulle prova den här. Det är från Ringe Juice, en Carrot Cake. Limited edition till och med. Den måste vi prova. Bara duttla på lite grann. Så att den blir genomdränkt ordentligt. Så. Och sen kommer då själva att fylla tanken. Och detta är ju lite grann en, ska vi säga, negativ grej med den här. Det är att du ska in med flaskan mellan klockan och
tankens vägg där. Men alltså har man använt en Scrape Reloaded en gång i tiden och alltså det här är inte svårt, det är bara det att man får ha lite tålamod när man trycker i det så att det inte trycker för fort, för då kommer det att komma över in i kammaren och rinna ut genom drilltippen. Men det är inget svårt. Bara ha lite tålamod. Så där. Då var den fylld. Och fördelen med att det är på detta viset är att du kan alltså fylla den helt full ända till kanten där. Och då får du inget utrymme som är slösat. Och sen när du skruvar på tanken, nu ska vi se om vi ser det i bild, så ska du backa lite grann innan du börjar skruva till. Backa tills du hör klicket. För plast mot metall kan lätt gängorna ge sig annars. Så, då var den byggd och klar. Färdig att använda. Så då kan vi väl gå upp från bordet och prata lite grann om den. Välkommen tillbaka upp från bordet då. Ja, det var en liten rundtur kring den nya Typhoon GT1 som kommer släppas den 29 den här månaden. Det har varit en väldigt trevlig bekantskap. Den representerar någonting som jag gillar, nämligen att man inte försöker lösa problem som egentligen inte behöver lösas. Trenden med att göra baser mer och mer komplexa för att till exempel inte behöva bygga om när du ska byta insert, alltså airflow insert i den. Det är nog ett problem som egentligen inte existerar för andra än oss reviewers som måste byta många gånger under en kort tid för att testa av en tank. I vanliga livet så är det inte så. Du byter eller sätter i den som du gillar, som du tror du gillar. Nästa bygge kanske du byter för att du inte var nöjd, men sen kommer den där reducern där och sitta i resten av tankens liv antagligen. Så att göra en tank mer komplex för att lösa det problemet tycker jag är ett icke-problem. Det blir bara gimmicky. Så här har man gått andra vägen. Man har kapat bort alla sådana onödiga saker och koncentrerat sig på att bygga en Atti som vejpar bra, och det gör den faktiskt. Både smakmässigt och vape-kvalitet är fantastiskt på den. Nåväl, låt oss titta lite grann på för- och nackdelar som jag ser det. Vi börjar väl med nackdelarna som vanligt. Och den är ju lite bökig att fylla. I och med att man fyller, alltså klockan sitter ju kvar i tanken när man ska göra bottomfill, så liknar det väldigt mycket en Scrape Reloaded. Man ska in mellan klockan och tankens vägg för att fylla. Och det är lite bökigt. Man får ta det lite försiktigt, lite lugnt. Det är inte bara att trycka i juice, utan man får ta det lite lugnt. För mig är det inte någon issue en gång. Jag är så van vid det så att det gör mig ingenting. Det stör mig inte längre. Men i alla fall, det är värt att nämnas. Liten aning kondensproblem har den. När du har kört en vecka ungefär så börjar du se lite ansamlingar av fukt vid luftinsläppet. Och det där är lite grann en klassisk GT-grej. Så var den första GT:n och GT2:an också. Och det var närmare ett tecken på att nu är det dags att bygga om faktiskt, när man såg de där lite fukten i luftintaget. Så den håller traditionen även på det, kan man säga. Nästa nackdel är väl att de bara skickar med en reducer till den. Kan tyckas lite snålt. Det hade varit kul att se en 1 mm och en 1,4.
att ackompanjera den 1,2 som sitter i från standard. Men de kämpar hårt för att denna ska vara rimligt prissatt ut ur boxen, så att det är som det är. Du följer med en punkt. PSU-tank är också någonting som kan vara en nackdel. PSU introducerades ju som tankmaterial som ersättning för PC1000. Därför att det inte är lika, ska vi säga, känsligt för det vi kallar tank cracker user. Och det är då till exempel citrus och kanel bland annat. Enbär är också en väldigt, säga, tank cracker. Men i alla fall, PSU är lite mer motståndskraftig mot det, men den å andra sidan känslig för andra saker. Stark mentoljuice har jag sett som har crackat PSU. Krackelerar ganska snabbt med en stark mentoljuice. Så det är värt att tänka på. Dessutom är det så att plasten är gängad på den här tanken. Och plast som gängas mot gänger i metall, då är det känsligt alltså. Gängar du snett så förstörs plastgängarna. Så alltid backa ett tag tills du hör klicket när gängerna faller i varandra så att säga. För att sen vrida framåt. Gör du det på rätt sätt, inga problem, men det är en liten varning där. Så, då går vi väl över till fördelarna och ja, som ni såg, det är mest petitesser jag hade som nackdel. Fördelarna är mycket mer. Det här är en klassisk GT i sin design. Den ser ut som en GT och den låter som en GT, det härliga crackle-ljudet. Ja, jag älskar det, låter så hemtrevligt. Tycker också den är stilfull, alltså det är inga, ska vi säga, överdrivna design features på den, utan den är ren och snygg, stilfull. Den är, som vi pratade om innan, enkel i sin konstruktion. Det är inga bells and whistles som kan krångla, utan de har koncentrerat sig på att göra en tank som verkligen vapar bra. Den är väldigt välbyggd, välgjord i sin konstruktion. Alla gänger är snygga, alla ytor är blankpolerade eller snygg finish på och så vidare. Så den är väldigt bra gjord. Den är enkel att hantera. Det är väl den stora grejen. Det är inte många delar och det är inte många grejer som ska ställas in. Välj din reducer of choice. Plugga in den. Tuta och kör. Det är allt. Så den är väldigt tacksam på det. Den är enkel att bygga och vicka. Inga som helst problem. Den ger en jättebra MTL-vape. Både vape-kvalitet, smak och att den klarar airflow från då med de option reducerna som finns från supertight 0,8 och ända upp till RDL territory på 1,8 mm. RDL som sagt var, den klarar RDL, men kanske inte som om du enbart vapar RDL, så skulle jag kanske inte välja den här tanken. Den är mer ämnad för folk som är MTL-are men kanske köra lös MTL eller kanske ibland vill köra RDL. Ja, smak som sagt var. Typhoon har alltid haft som lite grann partypiece att den är väldigt bred i sin smakåtergivning. Den har inte många fläckar på kartan så att säga, att den dämpar frukt eller inte klarar av tobacco eller så vidare. Den är väldigt bred i sin smakåtergivning. Den här var nog tänkt från början att vara en ganska smal, att vara föredra på
enkla juicer, alltså juicer som inte är lika komplicerade, inte har lika många smaker i sig. Men man har gjort en del uppdateringar. Jag har fått uppdateringar från den och smakåtergivning har blivit klassiskt GT igen. Bred och bra smak är det. Den är då bra prissatt för att vara en high-end Typhoon. Typhooner brukade ligga någonstans på 149 euro. Har den gjort sedan introduktionen. Den här är då nere under 100 euro. Så jag tror den kommer bli en stor säljare. Ja, ni förstår nog vad mitt slutbetyg kommer att bli. Jag gillar den här. Jag kommer att köpa mig en sån här. Helt klart. Sen är det upp till er själva att väga de för- och nackdelar en och en som jag har angivit. Och det kan vara någon som är en dealmaker och en del som är en dealbreaker. Så det får ni värdera själva. Till sist vill jag då tacka Oliver på Smoker Store som då har skickat den här till oss. Den är tänkt att gå till en charity, alltså till välgörenhet. Och jag har i princip bara lånat den på vägen. Så det tackar vi Oliver för så mycket. Tills nästa gång vi syns så vejpa lugnt. Ha det bra. Hej då.